som utlovat kommer det nu min ugnsrostade fruktsallad. Och till det behöver vi såklart en form. För vi ska köra det här precis som de andra rätterna i ugnen. Och jag kör på mig lite mango, härlig mjuk, tar den mjukaste, finaste som finns. Och ananas som jag helt enkelt bara kommer kutta upp och skära i ganska små bitar. Vi i Sverige har ju med åren blivit lite fruktkänsliga, som jag säger det. Alltså att så fort det är någon liten fläck eller någon liten skrumpen bit på ett päron, ja, men då låter vi det vara. Och det är så dumt. Låt bli med det. Det är oftast de frukterna som har lite fläckar, som är lite mjuka, det är de som har mest sötma i sig. Det är de som är mest mogna. Och sen det bästa med att göra en sån här fruktsallad som ska gå i ugnen. Värmen kommer liksom gör underverk med frukt som kanske inte har de bästa förutsättningarna redan innan. Jag ska svänga runt de här frukterna med lite flosocker, lite kokos och lite lime. Så ska jag köra in det här i ugnen på 175 grader så att kokosen får rosta, sockret får karamellisera på frukten och det kommer bli så gott! Under tiden som frukten är i ugnen, och de ska bara vara en 10 minuter ungefär, så ska jag ta och strimla lite mynta som vi kommer toppa det hela med. Och nu ska vi bara lägga upp den, toppa med myntan, en härlig klick vaniljglas eller grädde om du hellre vill det. Och sen är det bara att hugga in. Kolla vad ljuvligt det ser ut. Det här är ett ultimat slut på det här programmet tycker jag. Där vi har gjort fantastiska allt-i-ett-rätter hela kvällen.